Jag har ju så många generösa givare till Blågula korset. Så att vi har fått ihop hela 10 000 kronor som vi härmed överlämnar till dig. Tack så mycket. Vad ska du nu göra med pengarna? Vi investerar i föreningen. Så du investerar de här fantastiska gåvorna i din tur till välgörenhet? Ja. Ja, det kan ju bli. Och om det är nu någon som tittar på det här och som bor i Malmö kanske, eller någon annanstans i Sverige och som vill komma i kontakt med dig, var ska de vända sig? Det är på Facebook eller LinkedIn, Instagram, allt möjligt. Mail. Jag använder det mesta. Kenny Friberg, en stor applåd igen.